till vårens böcker 2023 och vi firar faktiskt att det är 10 år sedan vi gjorde det här för första gången. Och Kerstin och jag har varit med alla gånger. Sen har det varit lite olika kollegor som har turats om att vara med på våren och höstens böcker. För att fira att det är lite 10-årsjubileum så bjuder vi på lite bubbel och snacks. Jag hoppas ni har försett med det. Och som vanligt att det finns det här broschyren har ni fått. Och även att jag har kopierat upp så man kan finns skrivutrymme för det man önskar. Och så hoppas jag alla har fått en lott. Hej, där kommer Jessica. Ja. Man kan vinna en bok. Ja, det får du se. En av de böckerna vi pratar om. Ja, vi som är samlade här alla, vi har ju det gemensamma för det stora intresset för litteratur, för att inte säga kärlek till litteraturen. Och litteraturen i en värld som förändras snabbt och blir ganska svår ibland att orientera sig i, så står ju litteraturen för en slags kontinuitet. Människans behov av berättelser har ju alltid och kommer alltid att finnas. Ibland kan man kanske tycka att litteraturen är lite navelskåderi med tanke på alla litterära dagböcker och självbiografiska romaner där folk vänder ut och in på sitt eget liv och sina släktingars liv. Och ibland kommer ju också debatten upp, hur stor frihet har man som skönlitterär författare egentligen rätt att ta sig? Men litteraturen ska ju också spegla vår samtid och hjälpa oss att orientera oss i tillvaron. Jag hoppas att ni tycker att vårt urval idag är bra och att ni kan hitta något att inspireras av. Det har kommit väldigt mycket bra böcker under våren och tyvärr hinner vi ju bara ett urval, annars skulle vi få hålla på till morgonbitti. Så att jag hoppas verkligen att ni hittar någonting som ni blir lockade av. Och jag tänkte börja presentera en riktig boknördsbok och det är Irene Valjo som är spansk filolog och här skriver hon om litteraturen och böckernas födelse under antiken. Det är en tjock, mastig bok med väldigt mycket kunskap. Man kanske inte behöver läsa den från perm till perm, men den är inte svårläst och det är en del roliga anekdoter, bland annat att Alexander den store sov med Iliaden under huvudkudden. Om det är sant eller inte vet jag inte, eller om det är just en skröna. Den innehåller inte bilder, vilket gjorde mig väldigt besviken. Jag trodde att en sån där bok skulle vara liksom vackra bilder eftersom det stod väldigt mycket om att man beskrev böckerna som skatter och inte alls sånt slit och släng som det är idag. Men tyvärr, den innehåller inte bilder utan bara text. Jag tänkte nämna en bok som har fått rätt stor uppmärksamhet under våren, Märket av Frida Isberg. För den är verkligen unik. Det är en ung isländsk författare. Hon är bara runt 30 och ändå skrivit en så mogen bok om en när framtid där myndigheterna vill hålla koll på folk genom ett empatitest. Man märker ju influenser från det klassiska George Orwell 1984, men där var det ju ren ondska när myndigheterna hela tiden ville kontrollera sina medborgare. Här är det någon slags omtanke. Om folk som inte är tillräckligt empatiska får hjälp, då blir de mer empatiska och kanske inte begår brott utan blir samhällsnyttiga medborgare. Ja, det låter ju ganska bra att man vill att folk ska vara empatiska. Men det finns ju en baksida. Hur ska det gå med de som inte klarar testet? Får de inte jobb, bostad, kommer in på utbildningar? Det väcker en massa frågor. Det är verkligen en bok som jag rekommenderar att ta i en bokcirkel, för det finns ju väldigt mycket att diskutera. Ibland så kan man känna en väldigt stark beundran för vissa författare i deras sätt att få ihop en
fantastisk intrig. Man bara, hur kommer de på så mycket och hur får de ihop det? Och Anna Plats, Ingen du älskar kan dö, det är faktiskt en sån bok. Anna Platt har Linköpingsanknytning, hon har delvis vuxit upp här. Och hennes förra bok, hennes debut, Vi faller, sades det att hon hade suttit här på biblioteket och skrivit. I den här utspelar sig på bland annat Stockholm, Mallorca och Irland, och det är också platser som hon har bott på. Det är tre personer som inte alls man förstår vad de har med varandra att göra. En, Lena, kommer till Mallorca för att starta ett pensionat. Bianca, hon kommer sig också till Mallorca med sin hemliga älskare, tillika gifta chef. Och så Sean bor i London men kommer hem till Irland när hans pappa är sjuk och får reda på en stor familjehemlighet. Vad har de gemensamt? Ja, det är en riktig bladvändare, för att den är så spännande och man undrar så, hur ska hon få ihop det? Men det får hon. Och en annan bok som också har väldigt mycket händelser och också så där man tänker, oh, vad författaren måste ha funderat, det är Joel Dahlberg. Och han har, det här är hans skönlitterära debut, men han har skrivit böcker om, han har granskat finanssektorn i bankbluffen och pensionsbluffen. Men här skriver han boken, den heter Den döde på balkongen, men det är första i en serie som ska heta Sällskapet. Och Sällskapet är helt enkelt ett sällskap som startades på Handelshögskolan för en 20-30 år sedan. Och de kallade sig för Berglunds. Alltså ett anagram av Lundsberg. För på Handelshögskolan går det ju många som har gått på Lundsberg, som är uppfödda på Lidingö, som har alltså en viss förspänt. Men Berglunds var ett sällskap där de som inte hade gått på Lundsberg, de som bara hade sin egen kompetens att lita till. Och det börjar som ett bra sällskap där de stödjer varann, tipsar varann, men blir ett sällskap som går längre och längre ut i tassemarkerna. Och sen har du läst en bra bok, Kerstin. Tabita av Iben Mondrup. Iben Mondrup kommer från Danmark och hon har skrivit flera böcker nu, men det här är debuten och det är den enda som är översatt till svenska. Och det här handlar om adoptioner och handlar om en mörk del av Danmarks historia när många barn, grönländska barn som tillhörde ursprungsbefolkningen, inuiterna, blev bortrövade, bortadopterade och tagna till Danmark för att bli civiliserade, som man sa. Och det är 60-tal och det handlar om lilla Tabita. Hon är 5 år och lever med sin mamma och sina bröder i Upernavik på Grönland. De lever ett ganska fattigt liv och det är extra fattigt nu för Tabitas morfar har gått bort och han är fångstmannen, jägaren som tar hem maten till familjen. Så de har det ganska knapert. Men tack och lov så får Abelone, Tabitas mamma, ett jobb som hembiträde hos ett danskt par som har ett handelshus. Och Tabita får följa med sin mamma ibland. Hon har ingen som kan passa hennes barn så hon måste ta med sig barnen. Och det är ju ljust och varmt och det saknas inte mat i handelshusets hem. Och handlarparet och speciellt frun Eva blir väldigt fäst vid Tabita. Och när Tabitas lillebror Vitus föds, en liten söt bebis, då dyker tanken fram. Vi kanske kan adoptera de här barnen. Vilken framtid har de här på Grönland? Och de gör så. Det är mer eller mindre en stöld. Abelone släpps inte in i huset längre. De flyger snabbt till Danmark. Men väl i Danmark så blir det inte riktigt som paret har tänkt sig med de här barnen. De finner sig inte till rätta. Jag har lilla bebisen förstås, men Tabita trivs inte alls. Hon vill hem till sin mamma. Och när det upptagas en hemlighet om Vitus
den lilla pojken så krackelerar allt och familjen splittras. Det är en väldigt, väldigt stark inträngande skildring det här, som också passar till bokcirklar, tror jag. Man kan ju dra paralleller till samerna och nomadskolorna som de samiska barnen togs till. En stark bok. Och du, Anna, har läst två bra också. Ja, det är också två debutanter. Den här boken heter Vi och är skriven av Edgar Corvera. Han är född 1984 i Minsk, dåvarande Sovjetunionen. Och hans familj var tvungen att fly. Och han är uppväxt i Norrköping. Men numera jobbar han i Stockholm och är logoped och har gått en hel del skrivarkurser. Och den här boken bygger på hans egna erfarenheter. Men det är ändå uppblandat med fiktion, så allt är ju inte helt sant. Utan det är ju en skönlitterär berättelse. Den handlar om Orlando. Och han är lika gammal som Edgar. Orlando har just fått barn. Han har separerat från barnets mamma. Livet är väldigt rörigt. Han jobbar på en gruppbostad och hinner knappt komma till gruppbostaden, för att han måste ju först lämna barnet på förskolan, och gruppbostaden öppnar väldigt tidigt. Och ja, det är extremt rörigt. Och Orlando, han hoppas och längtar att hans relation egentligen ska bli bra med barnets mamma som heter Sandra. Och sen får man följa, hela boken är lite rörig, så man hoppar mycket i tiderna. Man befinner sig i hans vardag där allt händer och han hämtar och lämnar på förskolan och allting. Sen så befinner han sig i tankarna väldigt mycket i Belarus. Han har ju kontakt med sin släkt och han har en kusin där som heter Volodja. Och sen så får man också följa då hans tankar kring hans relation med Sandra, som han fortfarande älskar och egentligen skulle vilja vara tillsammans med igen. Och det lite besvärliga mötet, för Sandra kommer från en svensk medelklassfamilj, och ja, det är mycket tankar som rör sig hos Orlando. Var hör jag hemma? Vem vill jag vara? Och jag tycker det är en riktigt liksom ärlig bok. Man känner att allt han skriver är sant, och det är väldigt intressant att få det här perspektivet. Hur det var i hans gamla hemland, hur han levde där delvis, hur de har det där nu, hur det blir när man kommer till Sverige, vad händer med familjen och hur växer man upp. Så ja, jag tycker det är en riktigt stark, bra bok. Då har du en till. Då har jag den här boken, Väntar du på mig? Och den är lite liknande. Den är skriven av Sara Mofasser Johansson. Hon föddes 1980 i Teheran i Iran. Och numera är hon bosatt i Sverige. Hon är utbildad civilingenjör. Och den här boken är också beskriven utifrån hennes erfarenheter. Huvudpersonen heter Sara, precis som hon själv heter. Men det är fiktion, så allt stämmer inte här. Och både i verkliga livet och i boken så är familjen tvungen att flytta från Teheran 1986. Hennes Saras storebror är 14 år då och riskerar att behöva gå i kriget 14 år gammal. Så pappan tar helt enkelt och flyr med sin son. Och så får mamman och de andra barnen stanna kvar. Den här boken är också sån att den hoppar mycket mellan tiderna. Den börjar i Göteborg 2018 där Sara bor med sin familj. Hon är delvis utbränd, hon har ständig värk, hon går på undersökningar. Hon är sjukskriven. Hon har man och två barn.
Och sen får man också befinna sig i Teheran 1986, både innan de flyttade och i samband med de flyttade. Och i Teheran så har de en fantastisk uppväxt. De har det väldigt bra. Pappan är chef, avdelningschef och jobbar på centralbanken i Teheran. De har det gott, ställt ett stort hus och vänner och allt är väldigt bra. Och hennes stora syster Shirin, som Sara är tillsammans mycket med, hon, titeln kommer från att Shirin, när hon ska gå till skolan, då säger hon: väntar du på mig? Till Sara. För hon vill, de vill fortsätta leken. De leker hela tiden. Då ska vi se. Och Sara, hon svarar: jag väntar alltid på dig. Sen befinner vi oss också i Mölndal 1985. Då har familjen flyttat och bosatt sig i Mölndal. Och vi får följa Sara och Shirin och deras uppväxt. Till tonårstjejer, hur de ska bli fria och självständiga. Pappan har tyvärr inte fått ett så bra liv. Han var ju van att vara högt uppsatt. Numera har han svårt med språket. Han får jobba i en smutsig fabrik. Han är missnöjd. Han får psykiskt dåligt mående som går ut över familjen. Och allt det här påverkar ju naturligtvis hela Sara och hennes uppväxt. Så genom hela boken så är den strömningen mörk underton. Man förstår att någonting kommer att hända. Det är också en väldigt varm och äkta berättelse vad som händer med en familj när man tvingas fly. Så den kan jag verkligen rekommendera. Ska vi se så det inte sprakar så. Då har vi några deckare. Ja, det har vi, och de utspelar sig i Östergötland båda två. Och den första heter Ekarvet och är skriven av Kerstin Bergman. Kerstin Bergman är ju litteraturvetaren och deckarexperten som började skriva deckare själv med bravur, tycker jag. Ekarvet är hennes tredje deckare med Iris Bure som huvudperson. Och den här boken utspelar sig i eklandskapet söder om Linköping, och det är mycket stor igenkänningsfaktor, även beskrivningar av innerstan här. Och Iris blir väldigt förvånad när hon blir kontaktad. Hon är en av arvingarna till ett stort vackert hus på neråt Bjärka Säby-trakten. Gammalt tjusigt hus då. Och det är hon är arvinge tillsammans med fyra gamla klasskamrater från grundskolan. Och det är Erna som deras lärarinna heter som har låtit dem ärva det här huset. Och henne har hon inte träffat på länge, och inte de här kompisarna heller. Men det är vissa förbehåll med arvet. De här fem ska tillbringa 4 dygn i det här huset. Och de ska så småningom få veta att de ska lösa en gåta som inte Erna själv hade tid att göra innan hon gick bort. Och de åker till huset och det gnisslar lite, för de har ju inte träffats på länge och de var inte så såta vänner på skoltiden heller. Och där huset är lite spökigt och det knakar i trappan och det är låter där det inte borde göra det, för de är på samma ställe alla och så. Det är lite spökigt, spökkänsla ibland. Och den här gåtan då, den är riktigt klurig, för de får varsitt brev och Erna visar sig ha följt deras liv hela tiden. Så hon känner till väldigt mycket och har valt ut dem med omsorg till att lösa den här gåtan. Och det har mycket med Cedersbergs glasbruk att göra. Och det här glasbruket kände inte jag till, men det finns inte kvar längre, men det låg på Bjärka Säbys ägor. Och jättefina glasföremål spelar en stor roll här i den här boken. Och den är garanterat oblodig och väldigt, väldigt trevlig och klurig deckare. Sen har vi en till från Östergötland och den är lite blodigare. Det är Vändjärnsmordet av Carl-Henrik Svenstedt.
Och Carl-Henrik Svenstedt är ju filmare, konstprofessor och författare. Han har skrivit ett 30-tal böcker. Boken utspelar sig på 50-talet i Västra Hå. Och författaren är uppvuxen i Västra Harg i Mjölby kommun. Så det har ju vissa likheter. Jag är inte så bekant med trakten, men det har det nog. Och det är 50-tal som sagt. Och det är några gamla gubbar som kallar sig för kaffekonseljen. För de gillar ju att dricka lite kaffe. Och de går till affären, till kaféet där. Och sen sitter de och löser världsproblemen. Och en del problem som ligger närmare. För det har hänt en mystisk händelse i den här trakten för 12 år sedan. Och det är bystollen, som de kallar stackars Åke, som kom inrusande med ett stort sår i pannan och ett vändjärn. Och det är väldigt noga beskrivet vad det är, det visste jag inte heller. Men vändjärnet var alldeles blodigt också. Det verkar som han hade varit i slagsmål med någon. Men ingen kombatant hittades då, någon som han hade slagits med, och ingen död kropp eller som man kunde kanske misstänka. Men det var ett mysterium, och stackars Åke, han blev inspärrad på asylen i Vadstena, på alltså mentalsjukhuset, på obestämd tid. Och kaffekonseljen, de tänker att tänk om han är oskyldig, vi måste undersöka det här. Och till hjälp har de sommarbarnet Tora. Och det är mycket gammaldags ord och uttryck. Det är ingen östgötsk dialekt, och det kanske kan vara skönt att slippa, vad vet jag. Men klippa nischer till exempel, det använder man inte så ofta. Och då vändjärn, som jag har lärt mig är, ja, som ett järn som är till hjälp till exempel när man måste lyfta tunga saker, lyfta stockar till exempel. Och det, ni får läsa förklaringen, den är ganska lång. Och det är underfundigt och gemytligt, men det är också mörka stråk om världshändelserna. För vi kommer ju ner till andra världskrigets tid här. Och sen synen på människor som var lite avvikande förstås. Det är också ett mörkt stråk, men ja, trevlig deckare. Ja, då har jag en helt annan typ av bok. En bok som jag tyckte var mycket om, Det sista konstverket av Sofia Lundberg. Hon är ju en välkänd författare och också mycket översatt. Hon debuterade för några år sedan med Den röda adressboken, som jag minns att jag tyckte var väldigt bra. Sen har hon kommit med flera andra böcker. Och den här, hon har skrivit, ja, man kommer människorna nära. Det blir ens vänner när man läser. Och det är en mycket varm och fin berättelse om konstnärsparet Ingrid och Viktor, som ärver ett gammalt hus ute på landet. Och de bär på en sorg att de inte har fått biologiska barn. Men när grannflickan Hanna börjar vara hos dem och de förstår att hon behöver dem, så inser de att de ska fylla huset med fosterbarn. Och det blir en varm, kärleksfull uppväxt för de här barnen, som uppmuntras till konstnärligt skapande och lite bohemisk lanttillvaro. Men de biologiska föräldrarna gör sig påminda, och det är inte alltid det bästa för barnen. Och Ingrid, hon blir ju en lejonmamma. Hon försvarar ju de här barnen och är även beredd på att gå lite vid sidan av lagar och regler. Hon har ett överraskande slut som jag inte ska avslöja, men det är alltid lite kul när författarna kan lyckas överraska en. Så det är en jättefin bok att läsa. Ja. Så har vi Ensamma strider av Miriam Taves. Och kanadensiskan Miriam Taves slog igenom med romanen Kvinnor som pratar med buller och bång. Och den handlade ju om en religiös sekt i Bolivia där kvinnorna förtrycktes och misshandlades och som slöt sig samman och kunde göra uppror. Och det är lite samma tema här, men på ett helt annat sätt i den här boken, I ensamma strider, är det en 9-årig flicka, Sviv, som berättar, eller rättare sagt, hon skriver brev till sin frånvarande far om sitt liv, om sin vardag med sin gravida mamma. Hon är höggravid, hon är skådespelare och hon är alltid argsint.
Swibs mormor undrar hur blev hon egentligen gravid när hon är så arg alltid. Och sen har vi då mormor som är lite förvirrad och dement och svårt hjärtsjuk. Men håller humöret uppe och vill uppleva så mycket som möjligt innan hennes liv tar slut. Och man förstår efter ett tag att de har tillhört en religiös sekt men brutit sig ur. Och de har problem med sektledaren som trakasserar dem. Och de har problem med vicevärlden, den manliga vicevärlden, och med regissörerna som Swifts mamma måste tampas med. Och det är mycket roliga saker som är dråpligt i den här boken. Men för mormor är ju dement och hjärtsjuk som sagt. Och hon tappar bort medicinen och Swim måste ta ett jättestort ansvar. Och hålla ordning på skenande rullstolar och alla möjliga tokiga saker. Men det är ju ett allvar bakom för den här lilla tjejen. Och nu är alldeles för liten för det här ansvaret. Den är snabbt och rappt skriven och sakerna, ni märker att sakerna händer snabbt så här. Det tog lite tid att komma in i det här sättet för det är dialog, mycket dialog och utrop och så. Men ja, den är rolig och tänkvärd och väldigt bra. Du har en till? Ja, just det. Den är lite mörkare i tonen. Marie Robert, jag är inte sån här egentligen. Och efter Marie Roberts debut med novellsamlingen Får jag följa med dig hem så fick hon sitt internationella genombrott med kortromanen Vuxna människor. Och i den här boken med det långa namnet Jag är inte sådan här egentligen så samlas tre generationer för att fira en konfirmation. Men det förväntas ju vara en trevlig familjefest. Det firas förresten väldigt mycket kring konfirmationer i Norge just. Det gör det väl här också förresten. Men här mår man inte så bra i den här familjen. Och det är fyra centrala personer som vi får följa som en inre monolog. Och det är Hanne som återvänder till barndomshemmet med sin nya partner Julia. Men det är mycket plågsamma minnen som dyker upp och hon klarade inte riktigt att vara tillsammans med de andra. Och det är Bård, Hannes bror, som han febrilt håller på med och förbereder den här festen och så. Men samtidigt så planerar han att så fort festen är över så ska han flytta från familjen till sin älskarinna. Han har sms-kontakt med henne hela tiden och smusslar. Och sen är det festföremål Linnea som är sviken av en kamrat och känner sig oälskad. Och Linneas farfar, han har dåligt samvete när han märker vad som händer med familjen. För han har ju tidigare gjort samma svek som hans son håller på att begå. Och det är ju lite människor på gränsen till sammanbrott här. Men om man får en förståelse för dem. Och man känner empati för dem. Men de känner ingen empati för varandra och inte för sig själva heller. Det är en väldigt tät relationsroman. I det lilla formatet. Den är väldigt tunn, väldigt intensiv. Då har vi några historiska romaner och du ska börja, Karin. Alla förlorade platser av John Boyne. Det är en stark roman och väldigt bra, tyckte jag. Och romanen är en fristående fortsättning av Pojken i randig pyjamas. Pojken i randig pyjamas är en ungdomsbok. Men i denna roman och alla förlorade platser är det ur pojkens stora systers perspektiv. Det är 1946 och strax efter kriget. Och 15-åriga Gretel och hennes mamma byter identitet och flyr från det som är kvar av Berlin till av det som är kvar av Paris. Det är väldigt förstört förstås. Och det gör de för att få en bättre framtid. Men ärren från det förflutna är inte så lätt att dölja som de tror. Sen så är det London 2022. Då får vi träffa Gretel igen, men nu är hon 91 år. Och hon lever ett bekvämt liv. Men mötet med grannpojken Henry väcker något hos Gretel som länge legat begravt. Ska hon fortsätta leva sitt trygga liv eller ska hon göra upp med sin skuld och sorg? Och det är flera historiska nedslag i Gretels liv.
Och vi får reda på hur hon till slut tog sig till London. Och det även återblickar till koncentrationslägret. Och det här är så väldigt levande beskrivet att man nästan kan höra barnen skrika när de slits från sina föräldrar. Mycket stark bok. Och du har en till? Ja, en historisk. Och det är Älven av Rosa Liksom. Det är en pseudonym för Annie Ylevara. Nu är det Lapplandskriget 1944. Flickans pappa är ute i kriget och hennes två bröder har dött i kriget. Hennes gravida mamma och farbror har lämnat gården. Tillsammans med en piga och granngårdens kopiga och en liten pojke samt allt deras boskap ansluter flickan sig till den stora vandringen genom det krigshärjade finska Lappland för att komma i säkerhet på andra sidan vattnet, andra sidan älven i Sverige. Det är en marsch fylld av strapatser, hunger och kyla, och hösten kommer närmare om höstens framfart, och ett virvar av människor och djur som är på väg undan kriget. Rosa Liksom skildrar ett stycke närhistoria som belyser en undanskymd företeelse, de svenska flyktinglägren under krigsårens slutskede och evakueringen av den finska Tornedalens befolkning. Enligt den finska tidningens Torun Sanomat, nu är det citat direkt, till det mest gripande i Liksom storartade roman hör skildringen av djuren och gestaltningen av förhållandet mellan djur och människa. Rosa Liksom är den första finska författaren som skriver på meänkieli, eller hur det nu uttalas. Ni får ursäkta mitt uttal. Och sen har du också en historisk, Kerstin. Det stämmer. Det är Systrarna vid fyren av Jill Thompson. Och Jill Thompson, liksom hennes tidigare romaner Haven som skiljer oss åt och Flickan på perrongen, så bygger den här boken på verkliga händelser, nämligen tyskarnas ockupation av kanalen Jersey under andra världskriget. Och det är två tidsplan, det är 1940 när ockupationen ägde rum och nutid när en gammal kvinna tänker tillbaka på sitt liv. Systrarna Alice och Jenny i 20-årsåldern när tyskarna ockuperar ön och allt förändras. Alice som är sjuksköterska får börja jobba på det tyska fältsjukhuset istället för det vanliga. Och där träffar hon en tysk läkare som faktiskt, det är väldigt tur att hon gör det, för att så småningom så blir det hungersnöd på ön eftersom alla transporter blockeras och maten håller på att ta slut, och det är ju lokalbefolkningen som får mat sist. De behöver även livsviktiga mediciner som den här doktorn hjälper till med, så de får en annan syn på tyskarna genom honom. Så har vi då den andra systern Jenny som var väldigt studiebegåvad och som skulle börja plugga på Cambridge. Men de planerna grusades ju också för henne och hon började istället engagera sig i motståndsrörelsen på ön. Och det var ju ganska farligt och våghalsiga uppdrag som hon gav sig ut på där. Och det är en väldigt spännande historia det här, och lite tragisk och vemodig om vad som händer med människor under krig. Något lättsammare kan vi behöva nu, Karin? Ja, det är en feelgood-roman. Bokhandeln i fyrtornet av Sharon Gosling, eller Gosling. Och det här utspelar sig i Skottland. I hjärtat av en avlägsen by nära kusten i norra Skottland står ett malplacerat fyrtorn. Det byggdes för 200 år sedan av en excentrisk markägare. I fyren finns det en bokhandel. Rachel som jobbar i bokhandeln kom till byn för 5 år sedan och har sedan dess blivit kvar. När ägaren till bokhandeln plötsligt dör tar hon hand om bokhandeln för att den inte ska gå förlorad. En dag upptäcker Rachel
en väl dold hemlighet i tornet, och hon inser att det finns mycket mer att veta om dess historia än hon trott. Den är riktigt trevlig, den här feelgood-romanen. Ja, det låter det som. Och jag har också någon som är så där romantisk och bladvändare som man bara måste läsa. Och det är Äkta kärlekar, det hör man ju på titeln. Taylor Jenkins Reid har ju gett ut flera böcker, bland annat den här Sju äkta män och Evelyn Hugos Sju äkta män. Och flera andra väldigt populära titlar. Och den utspelar sig i USA. Den är väldigt amerikansk, det kan man säga. Unga Emma bor i New England. Hon, som många andra ungdomar, så längtar man ut bort. Som många amerikanska ungdomar så längtar hon till Kalifornien. Och det värsta hon kan tänka sig är att vara kvar i New England och jobba i mamma pappas bokhandel. Det tänker hon verkligen inte göra. Hon blir ihop med en av skolans snyggaste killar, Jess, och de flyttar mycket riktigt till Kalifornien. Och de åker runt i världen och de bor ett år i Australien och en period i Italien. Och hon känner verkligen att hon lever sitt drömliv. Tills en dag Jess förolyckas i en helikopterolycka över Stilla havet. Allting ställs på ända. Hon ger sig hem igen och söker tröst hos mamma och pappa och sin syster och även bokhandeln. Och livet börjar så sagt in leva igen, tills en dag telefonen ringer. Och det är en röst hon känner mycket väl igen. Ja, ni får läsa och se vem som ringde. Och du har läst en sån där lite mysig bok också. Det har jag gjort. Det är Svartstick av Sara Paborn. Och det är en roman, det är hennes sjunde roman förresten. Jag har läst en del av hennes andra med stor behållning. Och även denna. Det är en roman om tre kvinnor kring en liten ort i Dalarna och framförallt en kursgård. Och Svartstick, det visste inte jag vad det var, men det är en typ av broderi. Det kanske ni alla vet, men det, på ljusbotten så broderar man med svart garn. Och det passar Paula, huvudpersonen, ganska bra, för då slipper hon välja färg, för hon är lite... Hon går ofta kurser för att bli omhändertagen, den här kvinnan. När det krisar i tillvaron, då går hon en kurs. Då får man mat på bestämda tider och andra bestämmer vad hon ska göra. Så det passar henne utmärkt. Och det är lite extra jobbigt i hennes vardag nu, för att hon står i begrepp att flytta. Flytta ihop med sin pojkvän och flytta till en annan ort i Värmland. Och hennes dotter börjar bli vuxen och ska plugga utomlands. Så det är väldigt mycket som är i gungning. Så en kurs passar bra. Och på den här kursgården där Paula hamnar så jobbar Gunni. Hon är i 60-årsåldern. Hon är hörselskadad och lite enstöring. Håller sig för sig själv. Hon har ett väldigt komplicerat förhållande till sin gamla mamma. Hon bor inte tillsammans med henne, men hon behöver ofta hennes hjälp, fast det kanske bara är för att få lite sällskap och så. Men, och Gunni tycker att hon duger inte riktigt och ja, känner sig lite ledsen. Men när hon träffar Paula så tycker hon att hon påminner om en kvinna som hon träffade, som Gunni träffade i sin ungdom, som betydde väldigt mycket för henne då. Och hon ser tillbaka på sitt liv på 70-talet, är det återblickat in när Gunni var ung. Och så har vi då den tredje kvinnan, det är Anita, som bara är 17 år och går i skolan. Och sen jobbar hon extra i byns handelsbord. Men där har ju just den tjusiga Bertil tagit över. Han är ung och snygg och det är bara en hake, han är gift och har ett litet barn. En ganska omöjlig sits där. Och hur hänger de ihop då? Jo, Anita skriver dagbok som hittas faktiskt i Paulas rum på kursgården. På olika vägar har den hamnat där. Och sen får man reda på lite hur de här tre ödena hänger ihop. Men det får ni läsa själva i den här trevliga boken. Då har du. Den heter Simmarna av Julie Otsuka. Och jag gissar på att hon har eventuellt ett japanskt ursprung. Författaren har även skrivit Vi kom över havet.
Så det är samma. Och det här är också väldigt, väldigt bra bok. Simbassängen ligger djupt under jord i stort ihåligt rum, många meter under stadens gator. Det kan vara San Francisco, men någon amerikansk storstad. Många av simmarna bor i närheten och älskar att simma. En av dem, Alice, en pensionerad laboratorieassistent som befinner sig i ett tidigt stadium av demens, kommer hit eftersom hon alltid har gjort det. Även om hon inte kommer ihåg koden till sitt skåp eller vet var hon har lagt sin handduk, så vet hon direkt när hon glider ner i vattnet vad hon ska göra. Där uppe, säger hon, är jag bara ytterligare en liten gammal tant. Men här nere i bassängen är jag mig själv. Vattnet är perfekt tempererat och banorna är välskötta. Många av simmarna kommer regelbundet varje dag. I bassängen lyckas de ofta lämna kvar sina problem på land. Misslyckade konstnärer blir stilfulla bröstsimmare. En oförklarlig spricka i bassängens botten slår sönder rutinerna för simhallens besökare och ger upphov till spekulationer. Och det är bara halva boken, sen händer det massa mer grejer, så att det får ni läsa. Ja, Hans Gunnarsson har också östgötanknytning. Han är från Finspång, som han skildrade i sin debutbok för några år sedan, En jävla vinter. Sen har han ju blivit mer känd som novellförfattare. Han fick Aniara-priset i höstas för novellsamlingen Bormann i Bromma. Men han har också skrivit tre romaner som lite löst hänger ihop, All Inclusive och Nattsida, och så nu den tredje, Dödmans skugga. Och det är ingen rolig bok, kan man inte påstå. Den är väldigt melankolisk. Det handlar om personer som handlar lite vid sidan av samhället, som inte är särskilt framgångsrika. Och det är författare som är lite på dekis, medelålders. Det har ju varit då i Per Boman i Nattsida och Göransson heter han väl i All Inclusive. Här har han inget namn. Det har spekulerats om det är Hans Gunnarsson själv. I alla fall är det en författare som det inte går så bra för. Han jobbar som städare för att försörja sig. Han hamnar på psyk. Där kommer han på att himmel, han är ju hundvakt. Hunden är ju kvar hemma. Hur ska det gå? Men där träffar han Per Boman från Nattsida. Och när han sen slänger sig framför tåget så lämnar han sina kvarlåtenskaper till den här författaren. Som börjar nysta och tänker att jag kanske kan få ihop ett stoff till en bok. Och det leder ut. Han är språkkonstnär. Det är en vacker bok att läsa på det viset. Inte helt lätt, ska jag inte påstå. Och det är mycket trådar som hänger och mycket. Och ja, jag vet inte riktigt om jag fick ihop allt. Man får ibland bläddra lite fram och tillbaka när man läser boken. Men han är inte intressant författarskap ändå, det tycker jag. Och om vi ändå är inne på krisande medelålders författare, så vill jag nämna Enslingen på Brunnsgatan av Lena Ackebo. Men den är roligare, den är lättsammare faktiskt än Hans Gunnarssons bok. I och för sig är huvudpersonen, han är inte särskilt trevlig. Han tycker inte om människor. Han tycker de är dumma i huvudet, plumpa, jobbiga. Han är verkligen en enslig. Och den enda personen han egentligen tycker är sin enda vän, det är hans förläggare. Däremot gillar han inte förläggarens hustru, som är en gladlynt, varmhjärtad kvinna, men lite går över gränsen och inte alltid kanske känner in. Men hans förläggare blir trött på honom och ger honom en rejäl uppsträckning. Du får börja uppföra dig som folk när du vistas hemma hos oss på middagar och inte sitter och ser sur ut eller är obtrivlig mot min hustru eller något sånt där. Man får anpassa sig till människor. Och då börjar han fundera och göra upp faktiskt. Varför blev han så här enstöring? Hans despotiska pappa och vad var det som hände? Och det gör att det faktiskt öppnar en liten öppning mot människor. Något helt annat är Marie Lundströms Alla måste söderut. Och Marie Lundström känner ju många till genom Lundströms bokradio.
där hon intervjuar författare med, som är väldigt nära, fina intervjuer. En väldigt populär bok. Och genom att hon träffade så mycket författare så blev hon ju sugen på att själv ge ut något skönlitterärt. Och här om året kom ju Sanningens kalas. Och det här är hennes andra bok. Alla måste söderut. Det minns ni att man skojade om AMS på 60-, 70-, 80-talet. Och att unga, och det här tar hon upp just det, och hon är ju själv norrländska och född på slutet av 60-talet, att man lockades då 70- och 80-talet, ungdomar, de skulle flytta till Stockholm, Göteborg, det var flyttbidrag, det var fria hemresor, och hon är lite kritisk mot det, att man inte istället såg till att det fanns jobb och framtidsmöjligheter i Norrland, att man faktiskt tömde norrländska städer på ungdomar. Eva som är huvudpersonen är inte Marie själv, även om hon har vissa likheter det här med Norrland. Och det är en lite rolig bok hur hon är, hur hon, hennes diplomatiska sinnelag ställs på prov. När hon ärver en sommarstuga och hon måste samarbeta med farbror och Birger som gärna vill bygga ut och köpa grejer till huset, men han vill inte gärna vara med och betala och sådär. Och hon träffar också en man med tonårsbarn och en exhustru som går över gränsen ibland också. Och så har vi några deckare igen. Ja, det har vi av de stora elefanterna här. För Karin Fossum, Där döden väntar, har jag just läst. Och jag läser ju Karin Fossum med stor behållning. Och jag tycker att jag kan verkligen rekommendera henne om man vill läsa deckare med lite mer litterära kvaliteter än de flesta. Och Karin Fossum, hon avslutar här faktiskt en serie. Det är 15:e delen om Konrad Seijer som vi har fått veta väldigt mycket om. Det är väldigt mycket bra personskildring i de här böckerna. Även av poliserna. Och Konrad är nu ganska gammal. Hans andra hund har man fått följa. Först heter han Kolberg och nu heter han Frank. Han blir sjuk och död i den här boken till Konrads stora sorg. Det är ju en väldigt djup människokännedom i de här böckerna. Och man får, det är mycket psykologi och de tilltuffade människorna som inte klarar vardagen som begår de här brotten. De är väldigt starkt beskrivna. Och just i den här boken så är det två mord som sker på tonåringar. Och man får reda på vem det är. Och det är... Jag tänker inte berätta vem det är då förstås, men att det är en lite speciell vinkling på det hela, för att då får man veta liksom vad som ligger bakom och varför den här personen gör så här, hur någon som står väldigt långt utanför samhället kan reagera med raseri när man blir lite osäker och så. Ja, nu sa jag kanske lite för mycket ändå. Ja. Men ni får läsa den. Och de andra förstås, de andra delarna. Sen har vi Ninni Schulman som ju man känner till för bland annat den populära Hagfors-serien. Hon börjar här en ny serie med en ny huvudperson och det är 80-tal och tiden känner man väldigt starkt att tiden är bra beskriven. Och det handlar om Ingrid Wolt. Hon är just utsläppt från Hinsebergs kvinnofängelse. Hon har tidigare arbetat som polis, men man får inte reda på för en ganska långt in i boken. Och kanske inte riktigt allt ändå vad som har hänt, varför hon har hamnat där. Och hon ska försöka börja om sitt liv då. Och hon flyttar till en liten ort i Dalarna. Och det är så att hennes dotter har ju varit fosterhemsplacerad. Jag tror hon är 9-10 år, tjejen, under de här 3 åren. Och hon måste snabbt skaffa sig ett arbete och en lägenhet, Ingrid, för att kunna få vårdnaden om sin dotter igen. Hon kämpar väldigt hårt för det. Men det är ju inte så lätt att få jobb när man kommer ut från fängelset direkt. Och det enda hon kan är ju polisarbete och utredningsarbete. Så hon får nobben på flera jobb, så hon tänker att spaningsarbete kanske är privatspanare, och hon annonserar på sociala medier, och det
hon får napp direkt. Det är Mattias, en pojke som försvann för ett år sedan, en 14-åring. Polisen, Missing People, inte ett spår av killen. Och Ingrid börjar prata med ortsborna för det här försvinnandet, och han har bott i den här orten där hon hamnar. Hon börjar prata, och framförallt med barnen. Det verkar inte som polisen har undersökt den delen ordentligt. Så det båda gott för den här nya serien, så den kan jag rekommendera också. Mm. Ja, Tålamod, Djali Amodou Amal. Det är en författare från Kamerun. Hon skriver på franska och har fått flera litterära priser både i Frankrike och i Afrika. Det är en tunn bok, det är inte jättemycket handling, men det är en inblick i kvinnornas liv där, och det utspelar sig alltså nutid. Man tror man läser om medeltiden när man läser den, men det är inte. Plötsligt så tar de upp sin mobiltelefon och då blir man påmind att det faktiskt är nutids kvinnor blir så illa behandlade. Det är ett helt patriarkaliskt samhälle där männen har många fruar, månggifte, och de spelar ju ut fruarna mot varann, som tyvärr då inte sammansluter sig och försöker stå emot de här elaka männen, utan de konkurrerar och är svartsjuka. Man får ju vissa favörer om man då är en mans älsklingshustru. Så att man får följa några olika kvinnor, och det är, ja, det är en inblick i ett samhällssystem som känns väldigt främmande för oss. Och sen har du en bra bok, Kerstin. Ja, det har jag. Och en bok som drabbade mig väldigt mycket. Drömmen om ett träd av norska Maja Lunde. Jag har ju lånat ut och sett de här böckerna, de tidigare delarna, och tänkt läsa dem, men det har inte blivit av. Men det började lite galen ände med Drömmen om ett träd. För Maja Lunde avslutar sin kvartett med miljötema här. Den första delen heter Binas historia och kom 2015. Och sen kom Blå och Perserwalskis häst. Men i den här boken är det lite längre fram i tiden i de tidigare delarna. Det är 2100-talet på Svalbard. Och den här stora katastrofen verkar ha skett i hela världen. Och en liten grupp människor finns kvar där, och de lever helt avskilda från andra människor där, och de odlar sin egen mat i växthus. De lever ett ganska gott liv. De har kunnat få energi på olika sätt, solenergi bland annat. Men så händer något väldigt, en katastrof till, för det blir ett virusutbrott. Och Maja Lunde intervjuades i Babel, och då berättade hon att precis när hon skulle skriva det här så var det, slog covid till. Så det var länge som hon inte kunde skriva alls på det här då, men det blev ju så väldigt aktuellt. Efter det här virusutbrottet, de flesta människorna dör, så är Tommy 18 år kvar och hans småbröder. Det är hans jämnåriga Rakel, flickan Rakel, och hennes lilla syster. De är de enda människorna som är kvar. Och de har som klarar sig för dagen, men Rakel vill ju komma därifrån. Hon vill komma till andra människor. Och hon lyckas reparera den här gamla radioutrustningen. Och hon söker efter hjälp, och hon får kontakt med Tao i Sichuan i Kina. Och kan räddningen komma därifrån. Tao kan ordnas, det kommer en expedition, hon själv kommer med. Men det är lite baktankar hon har, inte bara rädda barnen. För ni kanske vet, på Svalbard, det är ju så nu att där finns fröbanken. Katastrofen har skett i världen, och i Sichuan så är det allt är förött. De behöver nya frön för att livet ska återvända, och de ska kunna odla mat och så. Och den här båten från Sichuan ger sig iväg, och de kommer till Svalbard. Men Tommy är inte så säker på att han vill bli räddad. Han vill egentligen stanna kvar där. De kan binda ett litet samhälle. Och det är Tommy som är fröväktare. Han har fått det uppdraget av sin farmor. Det är han som har nyckeln till de här valven där alla fröna förvaras.
Ja, jag berättar inte så mycket mer, men det är en väldigt, väldigt stark bok. Och jag har börjat läsa faktiskt på Binas historia idag. och det är en sån stark upplevelse. Ja, verkar säkert jättebra de också. Så jag tror bokcirkel, tänker jag bara. Och när ni har läst Drömmen om ett träd, kom gärna förbi mig om jag sitter i en disk här. För jag vill jättegärna diskutera slutet med er. Ja, eftersom jag ändå pratar om bin så kan jag ju säga. Ukraina är ju ett land som vi pratar mycket om nu och hör mycket om på nyheterna. Så därför tog jag med två böcker som handlar om Ukraina. Och det är Andrei Kurkov, Grå bin, som utspelar sig efter Rysslands invasion av Krim, men innan det anfallskrig som pågår nu. Det är en biodlare som bor i ett ingenmansland. Det är varken Ryssland eller ukrainarna som kontrollerar området, utan det är liksom en by som hänger lite mitt emellan. Och han har ingen el, så han kan inte ladda mobilen, han kan inte se på tv och radio. Han vet inte egentligen vad som händer. Det finns ingen mat att köpa, men han har lite nudlar och konserver och naturligtvis vodka. Men han går till grannbyn och byter till sig några ägg. Och det verkar ju vara man kan ju tänka sig en ångestfylld tillvaro. Han vet inte riktigt vad som händer, han vet inte när kriget når byn. Men det skildras inte som det, utan snarare att han tycker lite skönt att vara lite för sig. De flesta i byn har flytt. Det är ett hus är en man som bor. En man som han har känt sedan barndomen, som han inte tycker om. Men när man bara är två i byn så måste man ju ibland samarbeta. Men så småningom så kommer ju kriget närmare och han lastar sina bin på en bilflak och far västerut. Och när vi är ändå inne på Ukraina så ska jag nämna den här boken med den vackra solrosen här på framsidan, Kievs döttrar, Erin Litken. Och det är en bok där man får mycket reda på om Ukrainas historia. Det litterära greppet är inte så unikt. Det är nutid i USA med en äldre kvinna som aldrig har velat berätta om sitt liv. Vilka hennes föräldrar var, om syskon och släktingar. Var hon egentligen. De vet att hon kommer från Ukraina, men dotter och dotterdotter och dotterdotterdotter har aldrig lärt sig någon ukrainska. Men när hon nu börjar bli gammal så börjar hon öppna upp sig lite och de vill väldigt gärna veta. Och sen parallellt då så får man ju reda på hennes liv då på 30-talet i Ukraina, hur Stalins män kom till byn och skulle tvångskollektivisera det och sköt ihjäl folk som protesterade, stal all mat, deporterade pappan, prästen, alla. Så att den är ju både naturligtvis sorglig och så samtidigt. Eller lite romantiskt och kul då i den nutiden. Så det är en bladvändare skulle jag vilja säga. Och du har läst en bok som pratats om under våren. Ja, precis. Ja, det är ju en av de stora elefanterna igen då, Ian McEwan. Lektioner. Jag behöver kanske inte presentera honom så mycket, men den senaste romanen handlar om en mans nästan hela liv. Han heter Roland Baynes. Han föds liksom författaren 1948 och han är i 70-årsåldern när man lämnar honom. Det här är hans mest självbiografiska bok, men Roland Baynes, till skillnad från Ian McEwan själv, så lyckas han inte så bra i livet. Det tar inte riktigt fart. Han blir inte konsertpianist. Han är en lovande när han är ung. En lovande tennisspelare som ung. Men han slutar med att träna pensionärer på en kurort i tennis. Boken börjar med stor dramatik. Det är 1986 och Roland har blivit lämnad av sin fru. Och hon vill inte bli kontaktad. Hon berättar inte vart hon har flyttat. Och Roland är ensam med deras lilla son. Han är bara 7 månader. Och han befinner sig i chock då, Roland. Och han går ut med barnvagnen. Och sen registrerar han saker. Det är liksom någonting som har hänt. Och
Man bör köpa jodtabletter, det är radioaktivitet, det är alltså Tjernobyl. Så den här boken, Rolands liv, vävs ihop med de stora världshändelserna. Det är Berlinmurens fall, det är ja, alla de stora händelserna sammanvävda med Rolands liv. Jag ska säga några ord om Fred Tella Jonsson, som också är en släkthistoria som utspelar sig i Finland, Björneborg, Helsingfors, men också Stockholm. Och också den vävs ihop då med stora världshändelser. Det är Lina som tillsammans med sin styrfar har en liten affär i Finland, och han är från Irak och en rasistisk mobb tränger sig på där och vill in i affären, demonstrerar utanför, och då börjar hon berätta släktens historia. Och det börjar ju med morfar då, som kommer hem från andra världskriget. Och en viss kärv finskhet, man har ofta läst, man känner igen från andra böcker som handlar om Finland och människor som är lite fåordiga men lite hetsiga och sådär. Men samtidigt så blir den väldigt poetisk, och Elina själv är ju en viss clairvoyance. Så att den innehåller lite både och, måste jag säga. Men som sagt, de historiska händelserna, Stalin dör, de hör Kekkonen på radio. Och även när de är i Stockholm så är det någon som säger, om jag hörde pistolen när Palme blev skjuten. Men kan du inte ha gjort det flera kilometer bort? Så att det är de stora händelserna och familjens historia. Och du har läst en väldigt bra bok, vet jag, Anna, att du gillar. Den är ju väldigt annorlunda jämfört med vad ni andra har berättat här. Den heter Röd sol då, av Johanne Lykke Nadervandi. Tidigare hette hon Lykke Holm, och hon är född 1987. Och hennes förra bok heter Strega, om någon har läst den. Den kom 2020 och då nominerades den till Nordiska rådets litteraturpris. I den här boken, som är väldigt röd, jag var väldigt irriterad för det gick inte att läsa vad den handlade om på baksidan, så träffar vi India och Kallas. De är i 30-årsåldern. De har bestämt att de inte vill ha barn. India säger, jag kan inte vara någons mamma. Men de älskar varandra bortom allt. De bor i staden. Man vet inte vilket land det är. Förmodligen inget äkta land. Det är väldigt varmt när vi möter dem. Det är hetta. Den blodröda solen. Och India, hon har precis varit hos och för att handla mat. Hon har gått till styckaren som har styckat en blodröd biff. Och i sina handskar så ser man den rosa nagellacket. Och det är det som har fångats upp här på bokens omslag. Så det var lite fyndigt. Kallas får ett telefonsamtal från sin bästa vän, barndomsvän, som heter Desma. Desma bor vid havet. Och India har aldrig träffat Desma, men nu bestämmer Kallas och India att de ska åka och hälsa på Desma. Det är ett otroligt språk i den här boken. Det är helt fantastiskt, det är väldigt sinnligt. Man känner alla färger och former och lukter och smaker. Och man ser och upplever allt genom Indias ögon. Jag ska läsa lite här för er. Nu har de kommit fram till Desma då. Inne i köket står Lafayette, det är Desmas man, och rör i en gryta. Det luktar starkt av tomat och vitlök, rödvin. Han skiner upp när han ser dem, vinkar med en kökshandduk. India ler stort mot honom och vinkar tillbaka innan hon låter blicken svepa över det stora köket. Det finns små gröna citroner på fat. Det ligger grapefrukter och pomelo. Det finns stora fång med örter i metallvaser och torkade blommor i glasburkar. Silver och kristall och stora skimrande grytor på väggarna. Blicken fastnar på något i taket. En målning.
Leda och svanen målade med kalkfärg i röda nyanser. Svanens hals slingrar sig längs takrosetten och Leda sträcker ut sin arm i en konstig vinkel. Försöker nå något. Är det en kökskniv? Så sätter de sig vid bordet för att äta. De sitter runt ett bord i trädgården. Känns som att vara på en nattlig ö i havet, tänker India. Omgärdad av svarta vattenmassor som sträcker sig mot horisonten. Hon ser sig omkring. Borta vid staketet böljar det täta havsdiset sakta. Som en bomullsgardin i en barnkammare. I träden hänger ljuslyktor i glas. Skenet är varmt, mättat, som på en förtrollad plats. En svärm av eldflugor fångade i ett glasklot. Lyktorna belyser det mörka bladverket. Hjärtformade svartgröna blad som slingrar sig längs stammarna. Man känner dimman och den blöta sanden. Havet bortom träden. Från grytan kommer doften av linser och salvia. Lafayette bryter brödet i stora bitar och fördelar det. De äter och dricker. Nästa dag så går man, eller på kvällen så går man sen till stranden. Och där håller en man på att drunkna. Lafayette och Callas hjälper till att rädda mannen. Och man träffar också tre ensamma barn som befinner sig där. De har inga föräldrar med sig. Senare på kvällen så kommer de här tre barnen till Desmas hus. Och ja, de är hungriga och ensamma och Desma bestämmer att ni får sova här i natt. Nästa dag bryter en stor brand ut uppe i bergen. Och man kan ju inte vara kvar med tre barn när det brinner. Så Callas och India får låna en bil och de åker hem till staden, till sin lägenhet, till tryggheten. Och här börjar de helt plötsligt leka familj. Barnen pratar trevligt och snällt och India och Callas, de läser böcker och spelar spel och lagar stora grytor. Det är som att de leker som i ett dockhus ungefär. Men man känner hela tiden att det är en mörk underton. Det är som en drömsk tillvaro, lite som att befinna sig i en skräckfilm. Och barnen, de beskrivs inte som riktigt levande varelser. De är liksom allas barn. Och allas barn är allas angelägenhet. Och India och Callas blir ju här helt plötsligt föräldrar fastän de aldrig har tänkt sig att vara föräldrar. Men India, hon gruvar sig för de har ju faktiskt rövat bort de här barnen. Och hon känner sig som den onda guvernanten i sagans värld. Och man känner ju att någonting kommer att hända naturligtvis. Så att den här boken, alltså den är så fantastisk i sitt språk och så drömlik. Och som en poesi, för man, jag läste om den nu och då upptäckte jag saker som jag inte märkte första gången. Så att det gäller att läsa den lite långsamt. Jättefin bok tycker jag det var. Aldrig läst något liknande. Njutningsbok. Mm. Då var det faktiskt den skönlitterära avdelningen klar och då ska jag bara nämna några biografier och den här är för deckarnördar. Den har inte kommit än så jag har inte ens sett den så jag vill bara nämna den, Drottningar och pretendenter om guldålders deckarförfattarinnor i Storbritannien och i Sverige. Och för de som... Dels är det de mest kända, vad jag förstår, som även vi som inte räknar oss som deckarnördar, Agatha Christie, Dorothy Sayers, men även mer okända deckarförfattarinnor i Storbritannien. Och sen i Sverige då, Maria Lang och även andra. Så att den för alla som gillar deckare, för dig Kerstin kanske, blir det något att
gotta ner sig i. Sen vill jag nämna Ulrika Hydman Wallien som avled för ett par år sedan, strax innan sin 80-årsdag. En färgstark glaskonstnärinna. När hon dog så hittade hennes man en massa anteckningar som hon hade tänkt då ge ut som sin självbiografi. Då bad han familjens vän Staffan Bengtsson att sammanställa och ge ut. Och nu kommer det. Och det har visserligen skrivits andra böcker om Edith Södergran. Den här är Nina Ullmaja, en annan Edith. Och där har hon koncentrerat sig inte på Edith Södergran som författare utan som fotograf. Så det är lite annorlunda och roligt. Och så vill jag avsluta med Dan Anderssons Stockholm, en stadsvandring. Och Göran Greider är intresserad av Dan Andersson, det vet vi förut. För några år sedan pratade jag om den här boken som handlade om hans älskade Märta Larsson som han aldrig fick gifta sig med. I den här, han är visserligen Finnmarkernas främsta poet, men han var också, vistades ju också en del i Stockholm. Och den kan man läsa och sen använda som guidebok och resa till Stockholm och följa sig i Dan Anderssons spår. Det tror jag ska göra vid tillfälle. Ja, vi som har gjort det här programmet, Britta Lodén heter jag, Karin Gren, Kerstin Ryd och Anna Falbäck. Vi tackar så mycket för oss. Jag hoppas ni är nöjda. Mm.